Klockan är cirka 4 en frutja morgon. Här trutjer så rymliga gode men rikka båten till. Virka rätt marge bjästrakar om. Fleia til tut skallota reivarhål, gjer det sjálver. Ja, hurren vær govor tata loste fra landet, men lute visste her kvært helvete får at henta. Solfen, hvat helvete gjørs du her framme? Nej, jag sa en delfin här framme. Det er godt, det er fint. Men hva fan er Solfen? Det er etter en springare. Ja. Omlai 121 og en uttering fra ståndsene byrjar GPS-erne tjeva omtale jo fra seg. Vad helvete är det minnaga? Palle, du er en kraftidiot, du er fylla mon GPS-er og sånt. Lall. Mitt ut i heila dott i himmel og hav saman og helvetes kvirrligheldar bråti ut. Solfen, altså etter! Hallå? Är någon där? Hallå? Rikard? Hallå, Solfen. Vad tramman flämmer du efter? Vad tramman flämmer du efter? Vad fan flämmer du efter? Vad helvete flämmer du efter? Helvete.